allihopa, Linda här och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Vi är fortfarande vid gård och mer exakt så står jag vid stallet Gyllenbladet eller Gyllenbladsön för förra videon. Så, ursäkta, så hör vi ju på med Rob och Bob och Bob flöt ju iväg så fint. Hela vägen från smuggelgrottan och ända ut hit till stallet Gyllenbladet. Det blev ju dagen efter, så att nu ska vi se vad Rob har att säga. Vi åker båt. Sätt dig i båt. Hitta Bob nu. Ja. Vart är båten? Där är båten. Let's go! Okej. När det här uppdraget kom, eller fanns, eller ja, vad man säger, så det här fanns ju inte då. Så att förut så hade de en båt här på stranden så att man fick åka över här. Och så var det bara en väg upp här. Nu har de ju uppdaterats, nu kan man ju rida lite överallt här, man kan rida över här och sånt där. Så ja. Så att ni vet det. Var är Bob? Titta, spår på strand. Du hittar Bob, Rob letar strand. Jag hittar Bob, du bara letar. Oj, ursäkta. Där var det fler fotspår. Där var det fler fotspår. Ja, så om man fortsätter här så kommer man ju dit bort. Så att, ja, det är ju nytt helt enkelt. Jag tar fisk upp här. Jajamän, fotspår här. Kolla här, vet du. Hej där, Daphne! Har du sett vilken fantastisk smugglargrotta jag hittat? Aha, det trodde jag aldrig. Här kan vi ha massor med smuggelgods. Det här blir en perfekt smugglargrotta, Daphne. Vi måste bara inreda den lite mysigt. Jag har redan en massa idéer om hur vi ska göra. En brasa mitt på golvet, lådor runt väggarna. Det kommer bli toppen. Lova att inte berätta det för någon, förutom Bob vill säga. Red ner till honom och berätta om den här fantastiska grottan och se till honom att göra båten redo. Vi måste tillbaka till vår gamla vanliga grotta och fortsätta smugglingen. Vi ligger efter i schemat. Ja, så att jag har alltid trott att de flyttade hit. Att de bytte grotta, så att det var lite fundersamt att mitt huvudkonto när jag var klar där så står min chauffande där nere. Men nu var det väl lite sådär att ja, men här förvarar vi vårt gods som vi har smugglat eller vad man säger. Snott eller något, jag vet inte. Så de är ju fortfarande kvar där borta i sin gamla grotta, bara att de förvarar grejerna i den här grottan. Makes sense. Nu ska vi se, vart var Rob då? Nej, nu, du var Rob. Rob. Ja, Bobben där uppe. Ja. Ny smugglargrotta. Grotta bra. Ja, titta. Först göra ordning båt. Ses imorgon i gamla grotta. Blir dagen efter? Ja du, det blev det. Okej. Okay. Okej, okay. Det var mer än vad jag visste. Så som sagt, vi har väl bara ett utropstecken kvar här i gård. Och det är inne i byn och vad jag vet så är det ju kickstarten på fisket. Men nu är jag väldigt lat här. Jag kan ju bara rida över bron, men ja. Ja, det här kickar jag i alla fall igång. Fisket i SSO. Vilket är det värsta jag vet. Det är så himla tråkigt. Men jag antar att det är väl liksom att man... För de har ju daglig här också. Så jag antar att det är det han börjar med. Och sen, nu ska du minsann fiska den här fisken. Ja. Jag tänker att vi kickstartar i alla fall. Ja, annars har jag ingen video. Hallå där, din gamla mört. Jag är Mr. K. Mr. K. Trout. Okej. Okay. Mm. Den största av storfiskarna från Anvil Bay i norr. Du har säkert talat om mig.
Jag har nyligen flyttat hit därför att det finns ett särdeles fantastiskt utbud, herregud, av alla sorters fisk i havet runt byn. Och det går också fina fisken att göra bra affärer här. Så, vad heter du, din lilla gädda? Jag är en mört och en gädda. Daphne. Ett fint, fint fiskarnamn låter det som. Det kommer bli toppen. Okej, Daphne. Nu när du är här, är det i den här idylliska fiskebyn, kanske du kan hjälpa Mr. Cotrout med lite fiskesaker. Jag kan tänka mig att ett samarbete kan resultera i goda extra inkomster för både dig och mig. Gud, jag kan inte prata. Det är tidigt på morgonen. Så, vad säger du? Ska vi kasta våra spön tillsammans? Romantiskt. Strålande, Daphne. Då har jag massor här som vi kan göra. Sedan kan jag göra dig till en riktig storfiskare. Nu om du vill. Prata vidare med mig så ska jag skicka dig på fiskeuppdrag. Bra, vi skålar på det med lite vatten. Ja, grattis, du har upptäckt en ny fraktion. Vad var det? Någonting fiskeklubb. Okej, kolla fiskelinor. Jo du, jag har ställt ut mina bästa fiskespön längs de södra bryggorna där den jorvikiska torsken går så här års. Kan du inspektera spön och ta upp torsken åt mig, till mig? Jag antar också att han introducerade sig nu, han sa att här fångar man torsk. För ibland så har han uppdrag att idag ska du fånga, ja men torsk. Och man får inte riktigt, jag tror inte i alla fall. Man får ingen markering på kartan, så kanske man får, man kanske ändrat det, jag minns inte. Men när jag gjorde det på mitt huvudkonto så fanns inte det. Så att det är kanske lite så här, ja men här fiskar du där fiskar du där. Ja, kräft också. Jo, här står problemen som fiskespön i backen. Jag förstår inte vad som hänt. Jag får inga kräftor längre. Kan du kontrollera att allt står rätt till med mina kräftyschor? Om det finns fångst, ta med den till mig, är du snäll. Ryssjorna är placerade längs den norra långbron mot stallet Gyllenbladet. Ramla inte i. Du kan behöva rida nära kanten. Ja, men vi börjar med fiskespön här antar jag. Eftersom de är närmast. Nej. Jorvikisk stör. Är det en fisk där eller? Apparently. Och kolla här, jag har inte upptäckt färjan här eller. Det var intressant. Så. Nu kan vi åka färja som ingen gör längre. De uppdaterade ju det för ett tag sedan med färjorna att förut kunde man till exempel, ifall man var i Måland, så kunde man inte ta transport till gård. Utan man var tvungen att ta till ridhuset och sen rida in och ta från Jasper och hit. De var liksom indelade i områden. Och de uppdaterade det så att nu kan man åka transport vart man vill. Och det är himla skönt. Men också, jag tänker att det kanske hade varit lite roligare. För att färgerna har ju ingen användning längre. Så hade det kanske varit kul liksom att, ja men... I Sydhoven kanske. I och för sig, det är ju en bro över. Nej, jag vet inte. På något sätt ändå få igång färgerna så att de används. För att jag tror ingen använder färgerna längre. Ingen. Har du kontrollerat alla ryssjorna? Ja. Bra, kan inte läsa. Du hittar dem längs med den norra långbron som är bort till Sarrybron. Ja, men det var inte ens det. Den skulle komma. Oj, fångst på varje. Ett halvdus i fina fiskar. Ja, nu tar vi kräftorna. Ja, som sagt, att alltså, färgen tog man väl oftast från Fårdfinta till Sydhovet till exempel. För innan fanns ju inte den här bron över till New Hillcrest. Sen kom väl den bron, men folk använde fortfarande färgen från Fårdfinta eller härifrån. Jag minns ju när de inte hade uppdaterat färgerna när vi labblade och sånt där, så vår runda går ju härifrån, så sticker vi till Sandfield. Så vår rutt då var ju liksom ta färjan härifrån till Jarlaheim. Nu ska vi se, två till. Och alla är trasiga ser ut som. Upptäcker jag nu att det står. Sådär.
Hästen vill inte. Kom igen hästen. Min häst mår ju inte prima prima för att jag är ju inte inne här så ofta, bara när jag ska spela lite Let's Play och sånt där, så att jag hade glömt bort det kontot lite. Jag har ju stallhjälp annars, men det hade gått ur. Hua, det är trasiga allihop. Den här är skummare än rutten bläckfisk. Det här är skummare. Men det förklarar varför mina kräftaffärer gått kräftgång på senare tid. Okej. Jaja, ryssjorna måste självklart lagas då. Annars fastnar det inga härliga kräftor i mina burar. Plocka upp ryssjorna och ta dem till fiskeredskapsförsäljaren Mr. Loop. Han har sin butik här i byn. Närmare bestämt precis vid bryggkröken i byns sydöstra hörn. Mm. Sen var det något mer? Kanske du kan passa på att ta med mitt nät för lagning också. Det ligger här bredvid mig. Jag har själv inte fingerfärdigheten att göra det öglor som krävs för att laga det. Men det var Mr. Loop. Den gamla albatrossen. Jag tänker att vi sticker till hans sen efter vi har hämtat de här grejerna från vattnet. Och undrar faktiskt om det blir dagen efter där också. Klart. Det känns lite som där som han ska laga saker. Och att laga saker tar en liten stund. En till. Och den var här. Så. Då sticker vi till Mr. Loop. Den där. Och här står alla matroser. Då ska vi se, här står Mr. Loop. Ja, jag hade rätt. Han heter Loop. Goddagens. Här har vi alla slags fiskesaker för både nybörjare och storfiskare. Jag lagar och jag säljer allt. Om jag kan fixa det här trasiga ryssjorna åt Mr. K-Trout. Klart som sillspad. Det kan hämtas imorgon. Precis. Har Mr. K-Trouts nät gått sönder igen? Konstigt. Visst, jag kan laga det åt honom. Det blir två dagar efter det, precis. Men ja, det blir ju inget mer i den här videon. Och jag tänker lite att vi avslutar här. För ja, men det finns ju inget mer kvar i gård och jag vill ju hålla mig till gård. Så att det blir lite kortare video den här gången. Så nästa video blir vi väl klara här i gård. Jag vet att det finns lite mer uppdrag här, men det kommer väl lite längre fram. När jag kommer lite längre i huvudstoryn. Så ja. Glöm inte att tumma upp videon om ni tyckte om den. Glöm heller inte att lämna en kommentar om ni vill göra det. Och glöm inte heller att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och som alltid så får ni ha det så bra. Bye bye!